Festival. Yes. Ja. Ja. Jag upprepar. HXG7551F. Vad bra. Och de kan jag skriva ut då, så funkar det som biljetter sen då. Perfekt. Ja, just det. Jättebra du. Tusen tack för det. Tack. Ja. Då är det klart, guys. Ja. Då är det så här då. Att det ni behöver göra, ni behöver ha med er legitimation. Jaha. Legitimation. Har ni det alltid? Ja, det har vi alltid. Ja. Då är ju det inget. Här kommer den. Jaha. Då skriver vi ut den också nu, så har ni det sen. Ja. Här har vi något. Mikael Strandgård, välkommen. Tackar. Till SJ säger vi till dig. Ja. Erik Valbin. Gunnar Sandberg. Berg. Och Jonas Larsson. Och Lina Wingren. Lina Wingren. Osh. Ja, du ser. Så tjuff, jag på den. Nattvåket. Osh. Nattgången i tåget. Osh. Vad sa du? Ja, nattvandrare. Ja, men grabbar, roligt att säga att ni är på väg till Stockholm! Ja! Yeah! Träffa Europe! Två! Nej, ni är Europe. Vi är Europe 2. Ja. Träffa Europe! Ett! Oh!